snart förbi den gula färgen då. Säg till när det börjar närma sig. Jag får gå väl långt. Nej, den drog kameran här. Det är så jävla dålig batteri på dem här. Det här är nog jävligt. Klart, det jävla. Kan du hålla kameran när jag måste landa? Du. Men säg inte så där nu, bara för att du har fått en fisk. Hej då. Kolla på dem, de är inte jävla bra. Hörde du, vi börjar komma nära klippkanten här nu. En stund. Pumpa dem, Boström! Bruno.
som ett stort sena drag Åström. Grattis! Det var ju bara som för Boström nu. Vad de flundrar till. Hittar du väl nå? Då får man inte hämta sig från den förra riktigt. Kan du ta dig spö, man? Ställer du fan, sätt det där bredvid alla andra. Ja, det är det. Fan, jag heder. Flyttar du där Tommy lite grann bara? Jobba nu Boström! Har du visat de här två då? Små. 5 minuter före. En på 24 och en på 28. Förmodligen större här. Vad fan började vi ens? Var det där borta? Strax ute i hörnet. Ja. Fan vi har drivit. Nej, håll i för fan. Lägesrapport. Hur känns det? Åt helvete. Fan, vad gör du? Ja, men kör en stund, Tom. Är det så? Jo. Hålla. Hopp. Pelle väck ner så här. Jävlar vilka dyning jag vill att komma nu. Ska jag gå något längre fram och inte lite lite nu. Tror om du håller längre fram på korken blir det då? Alltså seriöst? Fy fan att det här är ett as. Hej när det är ett jävla as. Du måste med mig grejen. Jag går ut och väger, vad ska hända? Ja, nej men det är därför sliden, hon håller i max spänn. Men hon håller i sliden. Vänta. Jag kommer ta.
får veva på vägen ner. Ryck och så veva ner. Ryck och veva ner. Ja, det är på fullen nu. Ja, nej, det är perfekt. Höll fast bordet och flytta flyet. Hur stor tror du den här fisken här är? 45, 45 tror jag. 45 kilo. Vad tror du Tom? 42. Jag tror det är ett spigg, ja. Det börjar ju kraftspö ut. Här är vi tillbaka på gula linjen. Här är 70 pounds spö. Jag får inte gå in. Ska vi orka upp skiten då? Fy fan, har du matbandet med dig? Jag tror inte vi orkar lyfta upp den här alltså. Nej, gör inte! Kom. Men helvetes! Pumpa nu Tommy! Jävla pumpa! Det roliga är att vi har det här på kamera också. Ja. Där nere. Och så är det att båsen bara, åh nej, jag glömde klicka på play. Nej. Bra Tommy. Måste gå över linan annars. Eller trä runt linan över Tommy. Runt Tommy. Den lös linan. Så håller jag den. Det är fast sant. Jag tror att man måste ta in lite mer slid. Ja. Känner du på isen? Då har du ju kärsan underskull. Mappa Tommy, mappa! Det är ett svin det här. Garanterat jävligt mycket större. Kan du hålla telefon just nu? Ja. Jag måste ta på mig en. Känns det Tommy? Ja men du då slipper ju gänga blårör i alla fall. Vi ska fan haft ett rep där bak och knyta stjärtfenan. De brukar göra det. Den här lär nog vara ganska så jävla lång alltså. Det här är ingen lina. Han lär ju slå jävla till järn. Det är ingen att ta upp i båten om man är större. Kan vi göra en ögla på? Du måste ju ha en sån här som... Göra en ögla och så som man gör det som är snara du vet. Men räck. Går funkar det? Det är så.
Han lär ju bara trött när han kommer upp. Ja, det där, vänta, håll i den här. Det blir ju lite fiskslam. Aj, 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 aj. Det är snarare för lättare på kåren. Känns det bra, Boser? Vad ska du börja blåsa för? Helvetes vilka vågor börjar komma. Den är krokad i sidan. Är det så? Nej. Det är för att den är så jävla ivrig. Det är fan så jävla tung. Nej.